Vad sa du? Stopp! Ja, stopp. Uppfattat. I hamnen som det ska se. Ja, rädda den. 11, 10. Stod du for nærme main, eller du innenfor Radio Nord, skjønner du? Ja, ok, ok. Det var du skadet. Takk. Till det här mortar så jätte, för man synkroniserar skotten. Ja. Yeah. Ja, man träffar dem bara med en mortar så dör allihopa. Jo, men för den här effekten... Right. Vad heter den? Har du nu skådkalkast så du kan pointa? Ja, det har jag. De skjuter sig på Login. De skjuter in sig på Login. Deras mortar. Sätta kasse som... Ja, Charlie, vem vill styra Mortens med kasse? En gång till. En som vill skjuta Mortens med kasse. Sätt en till Mortar. Jonne. Vi kan ha trä. Sätt en till, vi kan ha trä. Ja, vem var den tredje? Bullen. Nej, det var väl Jonne. Jippe, eller? Drittjippe. Ja. Ja. Det fanns var för Ammo, Mortes och Loddin. Så. Jag ska hitta en Mortes till. Enkämt, en Mortes till. Ja, går det? Ja, det var. Nej, det går bara två. Ja, okej. Okay. Har du mål til Mortar? Er det fortsatt oppi ved 8? Skjut på taget der igjen. Kasse, du får styre inn i SquadMC kalk. Og så berette for Drittjippi grader og skjut vannet skott. Juke kuglen. Ja. .078 och 1455. Mottat. Nej, stanna ni skjuter. Skjuter. Ja, begynn nu.
försöker laga hjul på Logan nu. Var det 14.55 du hade? 14.55. Jag springer iväg lite nu och kolla hitsen. Det ser bra ut. Här på Nordmark så hold, hold fire av advar 8. Ja. Skjut smoke, samma markör. Skjut inte smoke. De ska anfalla. Bra träffan. Finns det V-bomben på morgonen? Ny markör där. Smoke eller HE? Fyra. Så skjut HE. 084 1457 HE. Ja. 1457. Jag ser alla skott som ni träffar. Yep. Jag ska se. Skylla av folk. Fan vad buggigt det är. Jag laddar bara ammo den här gången på Logi. Där ska ni skjuta. De håller på att virra lite med target. Exakt på hubben. .078 1455. Jag har sett kroppar som flyger, så det är ett jävla bra jobb. En gång till. 078 078 1455. Fiende hamn. 3000 ammo till precis avlastat. Jag hämtar 3000 till. 037 1259. Motat. Move the fuck out of the way. Thank you. Jag
Mortar närmar sig väl fint i mortar. Vi ska kanske be på command chat och be folk se efter en mortar eller få reload. Nej, så att man skjutit ut däcken. Jävla idioter. Kullen och så skjuter ni 5 grader vänster, 5 grader höger och så rakt på target. Down hela den kullen igen. Jag ska leda in elden och titta. Mer. Härligt. Jag var fan i bredd, det är ju så fruktansvärt mycket jag har på. Ja, Jonne är inte så dålig att skjuta där, jävlar. Drugs wife, hur du flötte sig. Mycket bra hits. Ja. Ja.
Blir Mortar så treffer forresten jævlig bra på fint jævlen. Bra, takk. Fikk bekreftelse på bra treff fra Sprut. Bra treff fra Rottara allihopa. Jag tror att det är mest för att de tror att det är någon som cheatar. Ni sköt ner deras MG nästan. Bra. Nice. Siktare på denna maskingunnen alltså. Nej. Så jävla mycket sånt. Vägen in till Homestead. Oh my god. Nu 22:12:51 cirka. Jag blev skjuten precis på Logit. Bara skjuta till innan ni skjuter så jag kan varna dem där. Ut. 12-18 då. Tre. Ja, och så kan ni skjuta på nästa. Vrida lite hög och lite längre. Där. Så siktar. Åja. Sådär. Aj, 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 aj.